Malin heter jag. Har gått management inom hotell- och besöksnäring på Travel Education Center. Sen studenten har jag alltid varit ute. Jag har varit ute och rest väldigt mycket själv. Jag älskar ju hela det livet. Och då kände jag att ja, men då kan vi fortsätta på det spåret och kanske tjäna pengar på någonting inom det. Jag tyckte det var jättenice. Det var bra upplagt tyckte jag. För om jag pratar med andra som pluggar på vanlig högskola så är det väldigt stor skillnad. Just för allting är så himla teoretiskt där och det passar absolut inte mig. Så det var ju väldigt mycket praktiska saker som man verkligen känner att okej, det här kommer jag göra på arbetsplatsen. Den första var ju 8 veckor och den andra 10 veckor. Och det var ju väldigt avgörande för att jag skulle få jobb sen efter också. Jag jobbar som resekoordinator på tillfället. Ja, i stort sett alla. Man vill ju plugga för att man ska få ett jobb, tänker jag i alla fall. Så det är därför jag valde yrkeshögskola på Tech.